Riksförbundet för sexuellt likaberättigande, RFSL, organiserade en protestmarsch förbi Nationella motståndsrörelsens tält idag. Drygt 700 personer marscherade. En av dem demokrati- och kulturminister Alice Bah Kuhnke. Illa berörd. Jag har varit väldigt ledsen tillsammans med en judisk vän tidigare idag att det här faktiskt händer. Att detta är 2017 i Sverige och vi har nazister som går på våra gator. Redan på förmiddagen när Nordiska motståndsrörelsen, NMR, öppnade sitt tält och började dela ut flygblad väckte deras närvaro och starka reaktioner. Ja, vårt folk är på väg att dö. Helt konkret faktum. Att vårt folk håller på att dö. Ja, den vita rasen är på väg att dö. Mångkultur fungerar jättebra, kan jag tala om. Vad ska vi göra med alla fredliga människor? Ska de också utvisas? Alla fredliga invandrare ska utvisas? Ja. I flygbladen står att organisationen vill utvisa merparten av det de kallar icke-etniska nordeuropeer. Organisationen förnekar också att det fanns gaskamrar i de tyska koncentrationslägren under andra världskriget. Centerpartisten Leo Jardén, vars morfar har överlevt koncentrationslägren, blev provocerad av deras budskap. Jag tycker att det är helt fruktansvärt att varken Almedalsarrangörerna eller polisen eller Säpo har kunnat stoppa det här. En av företrädarna för NMR deltog i den hetska diskussionen på gatan. Han vill inte ställa upp framför kameran men låter oss ställa frågor och spela in hans svar. Massinvandringen, den förstör vårt samhälle, den förstör vårt folk, den tar död på vårt folk. Men vilka är vårt folk då? Den vita rasen.